OG. Nå, det tar långt på. Du tar långt på. Oh my god, Levi. Ich tag på Ammer. Jag kallar en fight då. It's a special surprise. Okej, Simon. Okej, vad är en? 4 spelare? Ja. So you know, är alltid bara Yoshi Fish. Ja. Tog av Yoshi Fish. Här var det Yoshi Fish. Ja. Okej. Okej. Allt är Är det inte Simon? Okej? Okej, kommer vi spela till en Koopa Troopa? Ja. Sure. Jag kommer att Koopa Troopa som Max som såg in här. Tuma inte ta kvar på massa stream och la Koopa Trooper videon. Det är bara JPEG. Ja. Nej, if I Oj, shall. uppflytande. If I inte gör Kör att flytta alla frames i streamarna. Koopa Trooper. Bitch. Vad hände? What happened? Du vet inte. Sugar. Beat Sugar Rush i mig inte passar. Ja, jag minns han för att det bor. Oj, appropriate band jag inte det. Ja, då tror jag säger Josh nu. Men jag minns att det bor såna rejält någonstans på plantet kvar. Ja, det. Ta spalt vid den ballen. Men det blir alltid lite nu. Jag fucking länge. Ja. Jag ban länge men kör inte till det. Ja. Nej, jag är just vi. Jag är stå. Det är budget. Jag klarar att vinna. Oh my god. Får jag vinna det? Yes! Wait. Actually, 3-4. 2, 3, 4. Second is Koopa Hur Troopa. är så tar så fick 4 först. Alltså. It's a me, Donkey Kong. Clearly blev fist alltså. Overdauer då. Han pratar det vi aj spelar han släpper. Ja, Rikt. Jag vet. No shame. Yes. Det är ju moddet att spela så att det blir alltid för första. Man får allt på det. 3 år där. Ja, det är alltid gånger alltid för att. Ja, vi börjar det här. Message. Shit. Wait, what? Säg vad då? Visst det värst. Jag spelar. Det är gamla konsoler. Ja, det är... This is nice. Mycket bättre. Onga plattor då. Det ska vara så. Minusmaker. Och så minus du. Minusmaker, kanske för Det det. var tillfälligt. Kanske Kuba! Kanske! Koopa. Är ett demokratiskt samflapp, ja? Fuck see du? Måste. Men Alltså, det är inte Kuba tallis. Nej, håll on. Arne fortsätter spör. Det är fan inte samma som igen. Åh nej, man kan ju städa det. Börja. Arne, du gör snagga. Okej. No! Det är smälla spör. Jag hoppas det var värst. Nej. Well, I guess nothing happened. As always. Det är inte värre ut nu. Very treasure. Det är bara klarare. Och det minns att jag game out. Så man når bara få det hacksak. Man kan få bort ur den. Man gräver bara filter på lån och så. Ska man trusta det? Ja, tappa. Alla till. Ja. Tack för att köra. Till. Och det pojlar som ger hints till det grejer. Dömes. Håll dig! Vad ska jag göra det dit? Jag hoppade till Simon. Hur står det inte? Jag är långt inte vänner vid Donkey Kong. Det är så bort att jag finner hitte. Så är det hjälper ötlån. Ja. Att det är snäpp på någonstans. Det är special då. Ja. Men alltså det händer alltså näka den. Det kostar en stöttning att spela. 20. Ja då. Nej. Men du ska tälla film för så bara få en chans för det. Var det tog 25?
Image. Det är också bullshit hvis den fucking kumpa. Oh, cancel Levi. Let's go! That's our dash. Jag ska Vinstra, inte... högra, vinstra, högra. Especially i Donkey Kong. To Donkey Kong. Okej. Så... Two Koopa. Koopa, det studdes. Så det blir nästa. Högra, Man ska liksom vinstra, Teamet där högra, vi, vinstra, högra. I takt vi spelar each other. Hur går det hur efter? 18 spel. Okej. Ska vi bara stå bara insikt nu, eller ska vi se? Vi ställde på tecknet. Shot Iceberg! Ja! Oj! Vi är inte synk! With slash it sick! Go, go, go! Oh my god! Oh shit, det är det! No! Vi går väg upp nu. Ah, fuck you! Shit, det är sikt! Det är bara kicks en av det. Ja, och det var bara att säga att jag inte... Åh, det fick Jag får lyft i hånden och gör sådana så som jag gör. Ja, fair enough. Ska till skilda går hur natten då. Jag kan det gott. Jag ska fiska det här i Levi och så... Stop this. I am helping. Jag spelade bara en vid handikapp eller rätt. Det är så skate vid det spelet. Alltså, kurs är Gallus. Jag har vunnit mest minigames. Ja. Ish, vad spelar vi är, okej? Ja, du har spelat det stitches jag du har Ja, spelat. Hetta Sjolvors! Ja, han plötsligt sen jag spelat. Så. Which way will you go? Put your flower lottery chooses for you. First, I will take the 10 coin fee. Okay, tack då bara, I guess. Now pick one of these seeds. Only one is a winner. It's a wiener! Damme. And what did you get? Let's take a look. Det var inte haser. Oh! It is the winner! Oh, it's a loser. Loser. I told a loser. Stop, I told. Too bad, too bad, too bad. You have to go see Toad. He's really too bad. He's a loser. Jag är inte så loyal när till Bowser. Tackar och Glenn tappar. Åh, det är så bra! Oh, screw you, Toad. Tabbar. Nå, det vill säga vi 100% färd Bowser. Inte 100%. En chans. Ja, så vad fick jag Nej, kan inte tabbar? känna. En åker för till Bowser. Ja, nej, Bowser vinner nästa spel. Ah, ja, fast... Yeah. Oh. Oh, you want 3 more coins? Do you want a strawberry plant seed? You want to plant a strawberry seed as a decoration? Vad är det han tar att ta pengar från? Ja, så den Jag var drar inte upp budget. Det är säkert kött. Kött nu. Yes. Så vi har en ländare här vid kött nu så stjäl Men vi. det är Det nog är så tydligare decoration, så. Budget det. Att du en kaka. Alltså, säg det bara. Jag ska planta plant ut din kako. Fuck it! Är det en vegansk kaka till? It's me, Ja, just strawberry. nu plantar ni This kött is eller a pretty flower. vad? This flower will see Alltså, a star. kakan är vegansk äta, men kakan är inte vegansk själv om man äter Alltså, te. kakan heter det, ja. Kakan heter det. Hon är en... Cake is Hon är you! vegansk, Cake men is kött you. är det. Nå, det En är Bowser rock Rush. jag måste tänka den gröna. Det är kortsi. Oh, and what did you get? Too bad, bad, bad! You A got loser. a picture of a loser. Jag så fucking Yoda med det här. You're a loser. Let's go! Vi går pass nu. Nu är det nu. Vi ska spela basketball. Ja, det är det vi kommer till där. Let's go basketball. Let's go Jag ber basketball. fast någon, jag ber... Nej, jag Let's vet inte vad jag go ber. basketball. Här, hoppa och be för jag kastar. Vad skulle vi? Ska du redan få bulten nu? Och det som inte Ja, har är det bulten. bara en... Gröna attack. Nej, inte be. Är det bara en bulter? Ja, Och det som inte har bulten kommer boxa och shit. Det var boxar för jag taggar. Det är B. Okej. Let's go, let's go, let's go. Kan man inte slå med han? Ja, kan man inte slå med han och hoppa?
Alltså det är omöjligt över i det eller? Perfekt att det är... Nej, det är tvungen över att det bär inte att minst. Och nu Fireball minst det att. Ja, men jag bara var vinner att spela. Ja, det är. Du faktiskt 100% vinner. Ja, 100%. Ja, men processan. Och appen. Det blir så inte. Minst du inte kan lyga alltså. Whatever. Just fuck me already. Just fuck me. Ja, helt det. You want to get fucked? Yeah. Always rageable. Hey, kan det där? The shift plus. Rikvan. Okay. Well, you know what? It touched that. Yeah, Wait, så jag kan få vita Bowser? Yes. Ja. Nice. Kan du då att låta dig in i teachen? Börja nödjan. Han är helt det. Stjärnorna. Wow! Wow. Gut. Tar vi först bara och hype-spel som Ultimate Chicken Race och Speedrunners. Ska Men vi där sitter upp det i- va? Men vi där sitter upp i alla låtarna. Och vi försöker... bara så fucking hasser och slöver med hype och ligga av. Där vi går. Har vi det till pers? Nej, pers. Tips. Ja. Men kvätje Poison Mushroom. Bra, du ska få med er. Ja. Nej, du missar turen av Missar turen av turen. Så du ska Ja, nu ska bara hettla du så är snart få att pricka ner. guida dig. Så det bara flytta sig upp av. Ja. Men hänt nägare som du räknar själv nu. Nej, jag måste säkert upp allt där. Glöm mig fullständigt taktiken där det där. Inte bara långt. Nej, shit! Ja, det är lägest. Det är helt Shit. God materia. Jag är så rustad. Jag är så shit det man då. Oh god, kriterie. Nej! Nej, nej! Jag fick det faktiskt. Men Ja. ett kick sig. Det fick sig så nej. Jag fick ändå gänga nästan runt om. Hon fick en viktigt five. Så är helt klar med Ghost, men kvar för till Grenja och så var det läckt framför mig. Det blir ofta mer det här att alltså åker bara för allt flawlessly. En fan man köpt nu som ändå köpt nu. Nej, så är det alltså single player minigame. Ja, det var så långt ja. Ja, Ja, det var jag. 50-50 ja. Min lits där för det. Alltså du ska tvärför det. Jack. Först att vinna som hon. And what did you get? Let's take a look. Åh! Oh yes, it's the winner. It's a winner, great, great, great. You get to go see Bowser. You're so lucky, congratulations. Tack för det. Yes, jag släpper så just orange av mig. Ja, och det släpper så tvärför. Bowser Revolution. Ja. Call that thing. Call that thing. Call that thing. the Bowser Square. Ska man se exemplarna så vad okej. We're plenty of fun events. Now then, choose your event by roulette. Skian Arnold Schwarzenegger. Arnold Schwarzenegger. Okej, jag väljer Hetta. Det är så här. Det är inte gott för lätt. Allt är väl så fint. It is Bowser Balloon Burst. Play the music. It is fun event, but the rooms are a little different from usual. Everyone who loses. Vad är det där? 10 coins! Well, here we go! Det känns så rätt. Arnold Schwarzenegger Bowser. Okej, det här var... Kan vi det där? Okej, ett laser. Ja, ett laser. Det blir så. Ja. Du måste bara ränna på tjatas där. Image timer som det är. Ja, Heja, ska Okej, Alex har tagit. Sorry Bowser. Sorry Bowser. Ja, du lägger Hej, vänster. Vad säger där man blir en arsle? Did you just blow my boss? Ja. Jag blev med. Ja, jag kan vunnit 20 kronor med stats. Now for the results.
Yoshi and Peach and also Luigi lose 10 coins. Jag menar, Koopa Troopa and Peach and also Luigi lose 10 coins. Jeg sverger på at vi ikke har drugs. My money! Let's see a do comeback. Men det kommer kjøtt der bare, så... Ja. What? I guess nothing happened. Oh no! Man får så lukka pengar i banan till sån där smoothie. Yeah. Ball over. Åh All over. Oh shit. Kratos slipper bollen. Ja. Tack för Bowser. Julius, vi Först ser... släppte han få pengar när missa. Han säger att vi ser klar i detta spelet. Så får jag en promotion. Jag skulle inte kan det just lunch du klar skuffa lev. Nej! Ja, det var fair. Jag skyllde i Apple, okej. Jag ska bara klara det så Du får jag ska en bara promotion. slida sånt där. Du står ju till showen där. Alltså kan jag styra Kjell? Ja, du kan styra. Men det är inte upp i mig. Var? No! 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 What are you doing? Får jag några bonus hvis jag får en strike eller det är bara om man räkar pickle? Det är det viktigaste jag lägger. Du får 1 krona för att hinna. Okej, så det viktigaste är att räkka Levi och så att bara efteråt.